Frans Slättenström. Ja. 1995. Ja. Då sitter du och fikar på ditt nya jobb på Kungliga biblioteket. Det stämmer det. Och så får du en idé. Vad är det för idé? Jo, det är ju så att Kungliga biblioteket har ju sedan 1643 fått in alla dagstidningar. Den första kom 1643. Så KB har alltså i stort sett alla nummer sedan dess av Sveriges alla dagstidningar. Flera, massor med hyllkilometer med dagstidningar. Men de första webbtidningarna har gått förlorade. Var redan förlorade då, 95. De första webbaftonbladet och så vidare var borta. Så vi kommenterade det här att det är så absurt att man inte tar vara på det. Så då tänkte jag att kan man inte helt enkelt ladda ner hela den svenska webben och då få in allting som nu går förlorat. Och då hade jag sån tur så att jag fick med mig ledningen på KB. Och så sattes det igång ett projekt om att ladda ner den svenska webben. Men den här idén, fick du den då när du satt där på fikarasten? Eller hade du burit på den? Ja, jag kanske hade burit på den lite. Men det är ju så absurt att ha en sån institution som har allt. Och så kommer det någonting nytt som tappas bort. Som i stort sett är samma sak. Och papper och webb är ju samma innehåll. Varför ska det ena bevaras och inte det andra? Och vad sa kollegorna då? När du... Ja, de höll ju med. Ja. Det här var ju på en avdelning som heter Bibsam. Som på den tiden hade till uppgift att samordna Sveriges forskningsbibliotek. Men sen tog jag den här idén vidare då till KB:s ledning. Och på det viset så hade vi som tur också att det fanns extra pengar på KB just då. Så att man kunde satsa på nya projekt. Som sen blev en verksamhet. För den här webbnedladdningen pågår än idag. Hur kommer det sig att man inte har sett på webben då, alltså digitalt material och fysiskt material på samma sätt? Vad tror du? För så är det ju. Ja, så är det ju. Det har väl att göra med att webbsidor är så dynamiska och det förekommer så otroligt många människor där som i princip måste ge sitt godkännande. Därför att vi har en personuppgiftslag. Och medans tryckt media är ju fruset och ändras aldrig. Jag tänkte vi skulle backa bandet lite här. Nu vet vi lite mer om idén. Vi ska prata liksom hur den genomfördes också, för det blev ju så. Men hur kommer det sig att det var du som liksom hamnade där? Det är väl det jag tänkte komma till. Jag vet att du stod inför ett val när du skulle välja så här, yrke, framtidsyrke. Så vilka alternativ hade du? Ja, just det. Jag lämnade ju Stockholm där jag växte upp och åkte till Uppsala och började läsa på civilingenjörsutbildningen där i teknisk fysik. Men den utbildningen var delar av den som jag tyckte var väldigt intressanta. Jag var väldigt intresserad av partikelfysik. Men andra delar var rätt tråkiga som hållfasthetslära och annat. Så att jag lättade upp det med att läsa en humanistisk fikhand med filosofi och litteratur och annat. Och det slumpade sig så att när jag skulle bestämma var jag skulle doktorera någonstans, då fick jag faktiskt möjligheten att doktorera i litteratur eller i partikelfysik. Och det blev partikelfysik, därför att då blev jag nedskickad till CERN i Genève. Och jag hamnade i en forskningsgrupp från 22 olika länder. Så det var väldigt intressant. Jag är väldigt intresserad av kulturkrockar. Så det här tyckte jag var jätteintressant, att samarbeta med folk från så många olika nationaliteter. CERN är ju ett ganska speciellt ställe när det kommer till internet. Märkte du det på något sätt? Ja, det är ett väldigt digitalt ställe. Och det är också ett ställe som på sätt och vis är den öppna accessens eller den öppna tillgångens huvudkälla. Det vill säga allting som uppfinns eller upptäcks på CERN är fritt från copyright. Så att man kan använda, sprida det hur man vill. Och det ledde ju till att när Tim Berners-Lee hittade på webben, som jag bygger på internet, som ligger ovanpå internet, då spred det sig med blixtens hastighet eftersom det fanns ingen copyright. Och det ledde ju till att webben exploderade så som vi har sett. Och
de här åren, 89 kom man ju på då, 90 kom det ut. Ja. Var du i CERN då? Eller? Ja, precis. Jag var på CERN då och hade sån tur så att en kompis till mig jobbade med Tim Berners-Lee. Så att jag såg det från början, så att säga. Det var jäkligt intressant. Vad var det du såg då? Liksom, ja, det var ju ingen som vi fattade att det här skulle bli en världsgrej. Utan det här kanske är intressant som ett intranät. Man länkar. Och på den tiden fanns ju någonting som hette hypertext i Macintosh. Mm. Och det var inne med hypertext. Och det här var en sorts hypertext. Anledningen till att han byggde HTML för övrigt, det var ju därför att printrarna på CERN byggde på SGML. Så att det var en kod som folk kände till och kunde manipulera. Men var det en snackis i CERN? Nu har den här Tim kommit på en grej. Som... Nej. Det dröjde ett par år innan det kom ut ett PM från honom och några till. Robert Cajou bland annat. Som föreslog att det här skulle bli ett intranät. Och då gick det igenom och sen exploderade det bara. Men ingen fattade ju vad som skulle hända sen. Det är omöjligt. Och vad jobbade du med då? Vilka arbetsuppgifter hade du? Jag var forskare på ett experiment som använde sig av en myonstråle för att bombardera kärnpartiklar. För att se hur kvarkarna inne i de här kärnpartiklarna rör sig. Och hur de interagerar med gluonerna som är en sorts klisterpartiklar som håller ihop kvarkarna. Så att det var det jag gjorde. Så att vi använde den här myonstrålen som någon sorts jättemikroskop kan man säga. Och titta in, hur ser det ut där inne i kärnorna. Just då hade du kunnat föreställa dig att du skulle ha det livet som vi ska prata om lite senare. Men... Nej, just då var jag anställd av University of California, Santa Cruz. Och min professor Clemens Hoyes frågade, okej. Är du beredd? Nu ska vi börja förbereda de stora experimenten som ska gå på Large Hadron Collider längre fram om några år. Typ 15-20 år senare. Och då tänkte jag, nej, jag kan inte hålla på så länge och bara förbereda. Och sen bli en av 2000 författare på varje artikel. Det kändes tufft och ointressant egentligen. För jag är ju intresserad av fysikresultat. Lite grann den filosofiska aspekten av partikelfysik. Men jag är inte så intresserad av Fortran-programmering och dra kablar till elektronik och så. Så att jag begärde tjänstledigt och utbildade mig till en av Sveriges första digitala bibliotekarier. Ja, det var ju ett tvärt kast. Hur kommer det sig att det var det som du valde istället? Jag hade ju sett webben växa fram så jag tänkte här behövs. Här måste biblioteken bli digitala. Mm. Och jag tänkte att det skulle vara kul. Så att mitt första jobb var uppe på högskolan i Luleå. Vi kanske ska prata om utbildningen också först. För att du gick ju på en väldigt speciell utbildning för att bli den här digitala bibliotekarien. Ja, i och för sig så var det lite speciell. Det var en bibliotekarieutbildning för disputerade, för forskare. Och vi var 10 stycken som gick den utbildningen, men det var nog bara jag som gick färdigt, för de andra hade redan jobb. De var bara där för att lära sig att vara bibliotekarie, att ta hand om deras böcker, deras egna bibliotek. Men de var inte så intresserade av själva titeln. Det var bara jag som ville ha titeln. Och vad var det ni lärde er? Vad var syftet med det här? Och det här var ju tidigt 90-tal också. Det var tidigt 90-tal. Vi lärde oss... Hur man behandlar information helt enkelt. Bygger upp bibliotek, hur bibliotek ser ut. Och det är ju en mångtusenårig tradition som nu lever vidare i den digitala världen. Men hur man bygger upp bibliotek digitalt? Eller som ja, det var inte så mycket digitala bibliotek då. Men det har ju exploderat. Nu är det ju otroligt mycket mer. Nu finns ju alla tidskrifter i digital form i princip. De vetenskapliga tidskrifterna. Det finns ungefär 250 000 vetenskapliga tidskrifter i världen. Och de flesta är numera digitala. Och av dem så är ungefär 34 000 med kvalitetskontroll. Det vill säga att forskarna kollar själva andra forskares artiklar för att göra en effektiv kontroll.
av kvaliteten. Men vid det här laget, Gopher var ju stort till exempel. Som... Ja, Gopher och webben kom ungefär samtidigt. Mm. Men de var ju helt skilda typer av protokoll. Webben är ju helt fri, den kan spreta åt alla håll. Gopher var ju väldigt hierarkisk och kontrollerad, så den hade ju inte möjligheten att växa till det som webben har blivit. Den hade slagit huvudet i taket. Men vad tyckte du då om de här olika systemen? Jag gillade ju webben bättre därför att där hade man en helt annan frihet. Men jag tror att många bibliotekarier föredrog Gopher just genom dess ordning. Det vill säga mappstruktur. Liksom. Ja. Man är van vid utforskaren. Precis, liksom, väldigt Windows 95. Kontrollerad ordning. Ja. Och det passar ju ett bibliotek bättre. Tyvärr så är verkligheten sällan sån att den passar i ordningen. Så då är det ju bättre att ha en flexibel system som webben. Men nu går du liksom ut där och söker jobb. Ja. Och är Sveriges första digitala... Nej, inte Sveriges första, men en av de första. Ja, en av de första i alla fall. Ja. Var det lätt att få jobb? Jag vet inte. Jag tittade aldrig i... Jag gick aldrig till Arbetsförmedlingen, utan jag skrev personliga brev till alla Sveriges universitetsbibliotekschefer och fick två svar. Mm. En från Lund och en från Luleå. Han i Lund ville att jag skulle jobba som någon sorts PR-bibliotekarie och vara någon sorts interface eller mellanhand mellan biblioteket och omvärlden. Se till att biblioteket respekteras inom universitetet, se till att biblioteket också har kontakt utåt. Det var i och för sig ett intressant jobb, ha kontakt med journalister och så vidare. Och så vidare. Men jobbet uppe i Luleå var intressantare därför att där skulle jag få i stort sett fria händer och kunna jobba med information, starta en webbserver, digitalisera forskningsrapporter. Jag fick göra lite vad jag ville och det var ju det som var roligt. Så du flyttade dit helt enkelt? Jag flyttade till Luleå, jep. Och där så... En liten bit internethistoria skriver du där också? Eller? Ja, jag startade den första bibliotekswebbservern 1993. Och den förmodligen Skandinaviens första forskningsrapportserie på webben. Som hette Coltech. Som jag också digitaliserade bakåt i tiden. Så att alla finns nu digitala. Hur pass inblandad var du liksom i resten av det här i digitaliseringen av Sverige vid den här tiden? För du var ju liksom i framkant. Hade du liksom kontakt med andra? Ja, ämnesmässigt så blev jag ju specialiserad på polarforskning just då. Därför att Luleå var med i ett nätverk av polarbibliotek över hela världen. Alaska, Kanada, Ryssland och så vidare. Och där var jag ju med som någon sorts polarbibliotekarie och startade internationell verksamhet med andra polarbibliotekarier och cold climate librarians och allt vad de heter. Och där startade vi någon sorts, vad ska vi kalla det, samling av webbsidor. Det fanns inte så mycket webb då i början på 90-talet, så vi tänkte vi ska samla ihop alla webbsidor som har med polarforskning och kall klimatforskning att göra. Så det var en verksamhet jag ägnade mig åt, att göra sådana samlingar av webbsidor. Men sen så exploderade ju webben och plötsligt så var det ju löjligt att hålla på att göra samlingar av webbsidor. Istället så måste man ju börja göra index istället, så att man gör de existerande webbsidorna sökbara helt enkelt. Det är ju så... Jag menar, så skapades ju Googles föregångare då, allt vad de hette. Det här med att skapa ett digital katalog över böcker på ett bibliotek, det är ungefär som alla kataloger idag, att man går in och söker på en titel och så hittar man den och så ser man om den är utlånad. Jo, visst, eller man söker på ämnesord eller man söker på författaren och så vidare. Fanns det har ju Sverige legat långt framme.
Så vi har ju haft digitala bibliotekskataloger i Sverige sedan 70-talet. Före webben och internet. Så där har ju faktiskt Sverige varit ledande. Vilka föregångare fanns det på webben då när du gjorde det här i Luleå? Föregångare på webben, det var ju den norska samkatalogen. Norrmännen var först i världen med att lägga ut alla norska böcker från alla norska bibliotek sökbara på webben. Också kring 94-95. Så att det var ju en inspiration att folk började använda webben. Men det skedde precis överallt. Och sen då så får du jobb på Kungliga biblioteket. Ja, jag fick hur gick det till liksom? Jo, de annonserade ut att de ville ha en ny tjänst. De skapade en ny tjänst som IT-samordnare av Sveriges av informationen i Sveriges alla forskningsbibliotek. Det var väl beskrivningen på tjänsten, tror jag. Och när jag skulle börja så visste de inte vad jag skulle göra. Så att de gav mig ett vitt papper och så sa de, kan du skriva ner din tjänstebeskrivning? Så fick jag själv beskriva vad jag skulle göra. På anställningsintervjun? Eller när Nej, så efter när jag hade fått jobbet. Så det första jag fick det var den där vita pappret. Och hur kände du inför det då? Var det var jättekul. Det var fantastiskt kul. Så att jag definierade naturligtvis att jag skulle ha hand om internationella kontakter med internetorganisationer. Och jag skulle ha... Dessutom ingick i den här tjänsten till pengar. Det fanns en stor påse pengar som man kunde dela ut till forskningsbiblioteken och på det viset styra dem. Det var ju en inspiration. Folk kunde söka pengar för att de hade olika digitala projekt runt om i Sverige. Och det var ju en fantastisk morot. Man kunde alltså styra utvecklingen med att tacka nej till vissa dumma projekt och tacka ja till bra projekt. Så jag tror att jag under de här åren delade ut 40-45 miljoner kronor ungefär åt olika håll. Men just det här ditt internetengagemang, hur viktigt var det för att du skulle få jobbet? Ja, förmodligen var det helt enkelt så att jag hade redan lite grann blivit känd inom smala kretsar i Sverige. Så att de visste vem jag var när jag sökte. Så att jag var redan känd, så att de ville nog ha mig. Hur ser statusordningen ut liksom för bibliotekarier och liksom i biblioteksvärlden? Är det KB som är liksom det finaste? Ja, det är ju det. KB har ju all information som någonsin har tryckt i Sverige sen 1500-1600-talet. Den första pliktleveranslagen var ju från början en censurlag. Kungen ville se allt som trycktes i Sverige. När det började fanns det bara sju tryckerier i Sverige. Allt som de här sju tryckerierna tryckte skickades till KB, som då fungerade som en sensor då. Men inte för en sensor som censurerar före, utan en sensor som censurerar i efterhand. Det leder till att mycket kan skapas som kanske egentligen var olagligt, och det är ju trevligt att det blir en eftersläpning. Märks det när man jobbar på KB att det är lite finare? Ja, jag tror att de anses ju finare på så sätt att lönerna förmodligen är lägre. Därför att folk slåss om tjänsterna. Tror jag bara gissar. Men då får du i alla fall den här idén. Då var du ganska ny på jobbet 95. Ja. Så nu är vi tillbaka där vi började med fika-pausen. Ja, just det. Jo, det här tyckte jag var ett intressant projekt att starta. Så att vi fick pengar. Jag hamnade i ledningsgruppen för det här projektet. Och vi anställde en programmerare. Det började ju med att vi åkte till San Francisco för att träffa Bruce DeKale, som hade startat Internet Archive precis samma år. Och det hade vi läst om och inspirerats av. Så att vi åkte till San Francisco och bad att samarbeta med honom. Kan inte vi få ta hand om Sverige åt dig? Mot att du låter oss använda din software. Men han ville inte dela med sig. Så att vi återvände slokörade till Sverige och han fick anställa en programmerare helt enkelt som skrev robotar och satte igång och jobbet. Tyvärr blev den första programmeraren Johan Palmqvist uppraggad av Sun Micro Systems väldigt snabbt. Så att vi förlorade honom och fick då hittade jag en kompis, en partikelfysiker på CERN, Allan Arvidsson,
som är väldigt programmeringsintresserad och intresserad av humaniora. Det är ju viktigt. Och han är intresserad av böcker, han är intresserad av annat än bara fysik. Så att han hoppade på. Om vi hoppar tillbaka lite till den här resan. Vilka förhoppningar hade ni inför en sån resa? Det är inte bara att ni skickade en e-post och frågade, utan ni åkte dit. Ja, vi åkte dit för vi ville ju ha någon sorts förhandling med honom om att få använda hans robot. Och då visade han upp liksom hur någonting, eller? Gjorde någon presentation av Internet Archive? Ja, det gjorde han ju. Men framförallt så ville han bjuda oss på lunch. Och han är ju mångmiljonär. Och vi blev lite chockade när han tog oss till McDonald's. Så att, men det är ju, han är ju väldigt kul kille och satt i ett litet hus på en park i San Francisco, lite trähus. Förstod ni här liksom vilken vision han hade eller hur genuint det var? Det finns ju kvar så här, 2017. Jo visst. Problemet är att eftersom internet är så stort så kan inte han gå ner i botten på alla hemsidor. Medans Kulturarv 3 här i Sverige försöker gå till botten. Försöker alltså ta tillvara på allt. Så man ska kan han omöjligt göra. Men om man ska jämföra då, att man går in på Internet Archive och söker på en sida. Mm. Vad är det man ser då? Ja, man kan ju välja själv. Man kan ju se hur internet såg ut vid en viss tidpunkt. Eller man kan se hur sidor förändras och så vidare. Men man kan ju inte se allt. Vad är det som är... Han har ju skänkt hela Internet Archive till det internationella biblioteket i Alexandria, Alexandria-biblioteket. Och idealet vore ju att alla länder hade nationella projekt som det här som vi har i Sverige, som då skulle kunna komplettera Internet Archive genom att i varje enskilt land vara mer detaljerade. Så att man kan använda Internet Archive för att få en överblick av internet. Mm. Och sen kan man använda de nationella projekten för att gå djupare in i en verksamhet, en hemsida, en företeelse och så vidare. Men säg att när jag söker på mina gamla hemsidor som jag gjort, så att vissa finns där i Internet Archive och vissa finns inte. Ja. De som finns har ofta inte alla bilder med. Man klickar Nej. På en länk och så var inte den sparad. Varför är det så? Ja, jag vet inte riktigt hur han fungerar, men det är ju så att webben förändras ju varje sekund. Så om hans robot passerar just när en sida håller på att ändra sig, så klart då tappar man ju just de grejer som ändras just i ögonblicket. Sen dröjer det innan han kommer tillbaka med sin robot igen. I det svenska projektet är det också så att om en bild eller en ljudfil eller något sånt på en sida inte ligger i Sverige, så såg vi ju till att den ändå laddas ner. Mm. Just för att undvika döda bilder och döda länkar på det viset. Men det är ändå oundvikligt att man får döda länkar, därför att sidorna är ju dynamiska. Och om Sverige bara samlar in den en gång om året, så är det klart att någonting har förändrats nästa år. Och det kan ju leda till döda länkar, eftersom sidor... man återvänder till sidorna så pass sällan. Den här satsningen som du kom på där på fikan, Kulturarv 3. Mm. Och 3 är ju W. Ja, precis. Kulturarv med W. Precis, det är kulturarv med W. Och sen är det W uppe till 3, det vill säga www, World Wide Web. Lurigt. Då finns det ju inga andra sådana här projekt i statliga projekt, va? Jo då, inte det i ögonblicket, 1996. Men redan i år 97 så började finnarna och norrmännen och danskarna och till och med islänningarna. Så att jag tror det var 98 som Sverige tillsammans med de här nordiska länderna skapade Nordic Web Archive, alltså ett nordiskt samarbete av webarkiv. Men det som ni gör, som inte danskarna gör till exempel, är att ni plockar allt. Ja, du tänker på innan danskarna satte igång på riktigt. Mm. Jo, i början så tänkte danskarna att 95-96 då, att det mesta på webben är skräp. Så de hade en kommission som valde ut vilka sidor som skulle sparas. Kvalitetssidor.
Men det insåg de ju snabbt att när de såg att Sverige laddade ner rubbet så insåg de att så här kan man inte hålla på. Det blir för mycket arbetsinsats att göra det. Så att istället så blev det ju webben i sin helhet som även danskarna laddade ner. Av den enkla anledningen att det är omöjligt att kunna veta vad som är intressant om 100 år. En kvalitetsurval idag är ju inte det som är intressant om, vet vi, kommer ju med all säkerhet inte vara intressant. Nej, för det där är ju någonting som även Internetmuseum håller på med lite och sparar ner lite historiska hemsidor så att de ligger kvar på webben. Men att veta vad som är historiskt idag är ju väldigt svårt. Ja. Och vem är det i så fall som man ska gå till och man ska fråga? Men du har lite teorier om vad som om 100 år skulle kunna vara intressant till exempel. Vi pratat lite. Det är omöjligt att veta alltså. Men jag brukar ofta tänka på vad som hände på KB på 1800-talet. KB får in alla tryckta affischer i Sverige. Dagligen strömmar in tryckta affischer. Det kan vara konstnärliga affischer, det kan vara tidtabeller, det kan vara tryckt material som man sätter upp på väggen då. Och då på 1800-talet så var det en bibliotekarie, en nyanställd, som blev ansvarig för det här. Som tyckte att varför ska vi spara så mycket skräp som ingen vill ha? Så att istället för att spara allt så började han göra en kvalitetskontroll. Så han gick igenom varenda affisch som kom in. Det har varit en oerhörd arbetsinsats. Och så slängde han bort sådana affischer som han inte tyckte höll måttet. Så det blev ett hål i KBs affischsamling helt enkelt under de år han arbetade. Och han slängde ju bort precis sånt som forskare idag är intresserade av. Skoreklam, diligenstidtabeller. Om du är författare och sitter och skriver en deckare, då vill du veta när diligensen avgick från Södertälje. Det kanske är en del av din plott i boken. Eller så vidare. Jag menar, forskare som gör ekonomisk, som studerar ekonomi är ju intresserade av reklam. Och allt sånt där är ju borta i den här affischsamlingen. Och på samma sätt kommer det naturligtvis att bli med om man väljer ut webbsidor idag. Då, det är ju med all säkerhet så att om 100 år så är man intresserad av andra saker. Kriminalitet eller helt omöjligt att säga exakt vad man är intresserad av. Ja, det där är ju jätteintressant. Så men vad tror du, om du får gissa lite liksom? Vad kommer forskarna om 100 år vilja titta på? Vilken del av webben liksom? De vill ju naturligtvis studera samhället. Vad hände i Sverige under de här åren när vi övergick till webben? Det är ju en revolutionerande övergångstid. Det är klart att de vill se hur det här påverkade resten av samhället. De kommer ju att gå in på allt. De kommer att titta på varenda liten personlig hemsida. De kommer att ha avancerade dataminingprogram som tittar på hela samhällsutvecklingen parallellt. Och vad kommer de inte vara lika intresserade av, tror du? Ja, hade någon val så hade man ju valt ut museisidor, man hade valt ut universitetssidor, sånt som garanterat har någon typ av kvalitet. Men det är ju också sånt som är det som är kvar också i pappersvärlden. Så sånt hade de kanske varit lite mindre intresserade av. Så att Kulturarv 3 sparar då rubbet. Ja. Hur gick tankegången då när ni kom fram till det? Ja, det är ju också ekonomiskt. Det är ju billigare att ha en programmerare som kör ett program som sparar allt än att, som danskarna gjorde i början, ha någon sorts kvalitetskommission som bestämmer vilka hemsidor ska vi spara och så vidare. Det är ju naturligt att det är billigare att spara rubbet. Och vad var tanken med det? Liksom att spara ner hemsidorna? Liksom, dels att spara dem förstår jag, men... Tanken är att KB ska ju vara Sveriges minne. Och tanken är då att också spara det digitala minnet. Spara hela samhällets produktion av skräp i någon mening. Det finns
de här, jag menar, KB får inte bara in tidskrifter och böcker eller snygga affischer. KB får också in annat tryckt. Till exempel manualer för hur en motorcykel fungerar. Eller allt som används i samhället. Och det är ju en helt annan bild av samhället än om man bara tittar på vissa saker. Men det är ju ganska få som ändå har, väldigt få som känner till att KB gör det här överhuvudtaget, om man inte har specialintresse. Jo, och ännu färre som faktiskt har sett det. Ja. Jo, därför att det är olagligt att visa det, så att det sparas som ett svart arkiv helt enkelt. Nej, precis, för att arkivet var ju olagligt från början. Ja. Kan du berätta, varför var det? Ja, vi var väldigt liberala i vår tolkning av svensk lagstiftning när vi satte igång. Sen när KB fick en jurist anställd, Susanna Broms, så insåg hon ju snabbt att vi hade varit för snälla med vår tolkning av lagen, så att hon satte igång en lobbying för att pliktleveranslagen skulle förändras, så att det skulle bli lagligt att göra det här. Och KB fick också i uppdrag att göra de här nedladdningarna i det brev som KB får som definierar vad KB ska göra. Men det betyder ju inte att KB får visa de här hemsidorna. Det är tyvärr så att om någon nämns på de här sidorna så måste ju den personen ge sitt godkännande. Att det ska sparas för evigt och om folk ska titta på det. Men för när det här projektet liksom lanserades stort och du var med i media och så där på 90-talet, så var ju visionen att det här ska alla kunna söka i. Ja, jo, det var ju förhoppningen att efter en viss karantäntid. Ja. Därför att hade man inte haft en karantäntid, då skulle det här arkivet vara lika med det levande webben. Och vi ville ju inte vara något ställe där man söker den levande webben. Utan det är klart att hade vi lyckats få in en karantäntid, då hade folk kunnat vänta 10 år eller 20 år och sen gå in och söka. Men det har ännu inte blivit så. Jag hittade en gammal intervju med dig här. Ja. När du säger att skräckscenariot är att vi inte får göra arkivet tillgängligt över nätet. Så folk tvingas ta sig hit till fots från 96. Jo visst, och det är fortfarande så. Och nu, det håller ju på att bli ännu värre nu. Ja, jo visst. Det kommer ju en personuppgiftsförordning i EU nästa år, i maj 2018. Som gör det ännu svårare att använda den här typen av information ens för forskningssyfte. Så nu är det bara ett arkiv snart? Så då får man vänta tills alla personer nämnda på hemsidan har dött. Och sen så sätta på en veckaklocka. Väck mig om 70 år. Då är det lagligt. Så en dag om 70 år så kommer det här arkivet komma till ytan igen? Ja, visst. Och det är ju fördelen att det åtminstone finns. Sen kan jag tänka mig att specialforskare kommer att kunna få specialtillstånd för att gå in och titta. Under någon typ av speciallag som jag tror kommer att tvinga skapas i samband med den här nya personuppgiftslagen som kommer nästa år. Därför att den är så otroligt mycket, den är striktare än dagens personuppgiftslag, den nya europeiska lagen. Och därför så tror jag att det kommer att krävas någon sorts speciallagstiftning som mjukar upp den lite för forskningsändamål. För den som inte har sett det här arkivet, kan du försöka förklara hur det ser ut? Vad ser man framför sig om man går in på en gammal hemsida? Fanns två datorer på KB där man kunde gå in och söka i det här. Och då kunde man välja, men det var ett väldigt primitivt system. Man kunde välja två saker. Man kunde antingen knappa in en hemsida och sen dra en spak och se hur den här hemsidan förändras över åren. Eller så kunde man välja ett datum. Knappa in ett datum och sen surfa i den del av webben som låg inom det datumet, kring det datumet. Det blev ett band runt ett datum där man gick in och surfade. Så hur Sverige såg ut, hur svenska webben såg ut det datumet. Och hur pass detaljerat är det?
Om man jämför med Internet Archive, som jag tittar på min gamla hemsida, och så funkar inte allting. Hur funkar det när man... Ja, i princip ska det ju vara de verkliga hemsidorna och de verkliga länkarna. Så att det ska ju inte vara någon skillnad. Och så är det det svenska internet är värt att poängtera också. Det kanske ska gå in på hur det svenska definierades. Ja. Det definierades ju som dels allt som är registrerat på .se, men också allt sånt som fanns på .com, .net, .org, registrerat från en svensk adress eller svensk telefonnummer. Då kunde man, det kunde man gå in och checka automatiskt. Och sen också vissa topplevel domäner som är väldigt populära här i Sverige, till exempel .nu, som ju är en, egentligen är det ju en topplevel domän för ön Niue. Men i verkligheten så är den, har de sålt sin rättighet till ett amerikanskt bolag som har blivit poppis i Sverige eftersom nu är ett svenskt ord. Så att där söker vi också. Så min hemsida från geocities.com registrerad på mig, finns den med? Den borde i så fall finnas med, ja. Om allting har funkat som det ska. Och vad tror du liksom det här arkivet kan användas till? För nu är det ju allt. Det är ju ni har inte bara valt ut lite, utan det är ju sådana mängder. Ja, enorma mängder. Jag tar som ett exempel att James Bridle gav ut en 12-bandsverket The Iraq War, som är en bok som består av allting som har funnits på Wikipedia om Irakkriget, helt enkelt, på den sidan. Och vid ett visst tillfälle då, för att nu är det ju mer. Men det blev 7000 sidor. Bara för alla ändringar och allting som någonsin har varit på den här Wikipedia-sidan. Ja, just det. 7000 sidor, och det är bara en sida. Ja, jo visst. Men kom ihåg, det svenska webbarkivet gör ju bara ett svep om året. Med undantag för vissa tidskrifter och tidningar som tas i varje nytt nummer. Men den stora webben tas ju bara en gång om året. Så man tappar ju alla mindre ändringar mellan första nedladdning och nästa nedladdning. Så att den blir ju inte så komplett som det här du nämner. Men jag menar, det blir ju ändå det blir enorma datamängder. Det blir enorma datamängder, men data mining är ju framtidens vetenskap. Kan du berätta, vad är det? Liksom, hur ska man... Ja, eftersom det finns så enorma stora datamängder idag över hela världen, så vill ju forskare gå in och gräva i det här. Och sen är det ju fantasin som sätter gränserna för vad man är ute efter i stora datamängder. Vad vill man ha? Det är fantasin som avgör. Vi ska väl också nämna att det här Kulturarv 3 är lagligt. Att det blev ju ett statligt uppdrag. Ja, just det. Det är lagligt att ladda ner. Det är tyvärr inte lagligt att visa upp ännu. Just det. Men hur gick det till då när det blev ett statligt uppdrag? Att när ni gjort det så här olagligt? Ja, vi fick lobba regeringen helt enkelt. Och nu har vi det här. Det här är så pass viktigt, tyckte de också. Så att vi kan ju inte bara kasta bort det, utan vi ser till att vi fortsätter och spara ner det. Men sen har det aldrig löst hur det ska visas för allmänheten, tyvärr. Men projektet som sådant är ju jätteintressant. Jag antar att folk är nyfikna när du berättar att du har gjort det här. Det är ju inte ett projekt längre, nu är det en verksamhet. Nu rullar det på. Men för att vara en verksamhet så har ni inte fått jättemycket resurser, vad jag förstår. Eller vad? Nej, det är sant att andra nationalbibliotek har fått mer resurser för exakt samma uppdrag. Där får ni intervjua chefsingenjören Allan Arvidsson. Som satt i många, många år och jobbade på det här. Han har säkert åsikter om vad som skulle kunna göras bättre. Men kan du berätta om vad han gjorde, alltså Allan? Ja, han såg till att roboten rullade i 15 års tid. Gjorde de ändringar som behövdes. Deltog i internationella samarbeten. Så att roboten bytte ut till mer effektiva robotar och så vidare. För idag så finns det ju e-plikt. Ja, nu finns en e-pliktslag. Kan du berätta vad det innebär egentligen? Ja, det innebär att KB måste nu också ta hand om digitalt material, inte bara det tryckta. Mm. Digitala versioner av Aftonbladet och så vidare. Så nu är det ju så att KB ska ta hand om det. Men
arbetet är enormt att göra det här automatiskt. Det är ju tyvärr så att mycket av det här e-pliktsmaterialet skickas fortfarande in till KB, och KB måste komma ihåg och begära det och så vidare. Det här skulle ju kunna göras bättre, skulle kunna automatiseras på ett smartare sätt. Men det är ju säkert sånt som kommer. Om man tittar på när ni startade det här, när ni fick idén 95, då är det ju webben. Mm. Den är ju ändå greppbar på något sätt. Ja. Man ser vad det är. Ja. Men om du tittar på liksom våra digitala liv nu, om man skulle behöva spara, ja, precis. Nu finns det så mycket det. Mer. Nu finns det ju så otroligt många andra protokoll som använder internet som innehåller information. Det skrev jag om i början, redan 96, att vi börjar med webben, men vi ska också ta hand om Usenet-diskussionsgrupper, och vi ska ta hand om Gopher, laddade vi också ner i början, så länge det fanns. Och vi skriver där faktiskt att framtida protokoll på internet ska vi också ladda ner. Och det är ju sånt som hade kunnat bli något om Allan hade haft mer stöd med fler personer anställda på projektet eller på verksamheten. Då hade man kunnat sprida sig och vara mer kreativ och hitta på saker. Och, då skulle vi ha mycket mer material att göra data mining i. Ska vi säga också att du slutade jobba med det här projektet, var det 99? Ja, december 99 flyttade jag utomlands, och då jag tappade ju inte helt kontakten med projektet. Jag fortsatte ju lobba för att andra länder skulle ha liknande projekt. Så att jag såg till jag flyttade ju till Barcelona, och då såg jag till att det katalanska nationalbiblioteket började ladda ner hemsidor. Inte bara åt katalonien.cat utan också .es, åt det spanska nationalbiblioteket som då i alla fall var lite mer konservativa. Och hur ser det ut i resten av världen när det gäller? Ja, det är fortfarande så att det är bara i västvärlden det förekommer. Vi hade en liten tredje världen nedladdningsförsök i mitten på 90-talet när vi började. Vi laddade ner alla centralamerikanska länders webb. Så att de har, det vet de inte, men de har alltså sin tidiga webb nedladdad med tidskrifter, tidningar och privata hemsidor från 97-98. Jag pratar om Belize, Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica och Panama. Och det har de ingen aning om? Det har de förmodligen ingen aning om. Fast jag reste faktiskt runt i några av de där länderna i slutet på 90-talet och informerade dem om det. Men då var de inte tekniskt mogna ännu för att ta hand om det. Men det är de säkert idag. Det här intresset för att spara digitalt material, hur har det förändrats, skulle du säga, under de här 20 åren då? Ja, alltså nu är ju det normala materialet digitalt. Så att om vi tittar på ett universitetsarkiv till exempel. De brukade spara dammiga lunter på papper över vad forskarna hade sökt för pengar någonstans och så vidare. Och det hamnade i arkivet. Men idag sker ju mycket av det där digitalt. Och då måste ju arkivet bli ett e-arkiv. Så det är ju en vanlig, helt vanlig verksamhet. Har alla köpt det? Jag menar, på KB till exempel. Jag menar, man kan ju väldigt... Man kan ju se de fysiska samlingarna. Ja, KB måste ju fortsätta ta hand om trycket. KB är ju en dual organisation. Andra organisationer kan ju skippa trycket. Så nu går vi enbart digitalt. Men det kan ju inte KB göra. KB måste fortsätta ta hand om allt material i samhället, även det tryckta. Och då så har man ju naturligtvis inte budget för att bli hur breda som helst, tyvärr. Men om man skulle jämföra den här hemsidesamlingen med affischsamlingen till exempel. Menar, hur mycket plats tar de? Ja, du menar så. Ja, det är ju fantastiskt. Alltså, jag tror hela kulturarv 3-samlingen, det är inte många hyllmeter totalt om man radar upp väldigt täta magnetband.
Medans KB har ju KB växer med 1,5 hyllkilometer om året. Du kan tänka dig, det finns 2 sjuvåningshus under KB och djupt nedgrävt i engelska i Humlegården, som i princip kommer att bli fullt med den här tillväxten om några decennier bara. Fast ja. Ett av de här husen var tomt för 10 år sedan. Eller för 20 år sedan kanske. Det är häftigt. Men om du tänker att man skulle starta ett sånt här projekt idag. Nu är det 2017. Ja. Nu ska vi spara digitala livet i Sverige. Ja. Vad skulle man tänka på då? Ja, jag menar, man kan ju, det är ju mycket som är personligt. Jag menar, det är klart att forskare om 1000 år gärna vill att vi ska spara alla världens telefonsamtal. Alla privata samtal. Och det görs ju också av NSA, jag har förstått. Om man kunde göra det, spara allt privat, då tror jag forskaren skulle bli jätteglad om 1000 år. Men det är ju tyvärr sånt som vi av etiska skäl inte kan göra. Vi kan inte spara alla e-mail, alla telefonsamtal. Även om det går att göra, jag menar, alla världens telefonsamtal under en vecka, det är 1 petabyte. Det kan man mycket väl spara. På CERN i Genève så är forskningsdatat man producerar 1 petabyte per sekund. Så att alla världens telefonsamtal skulle man lätt kunna spara. Det är 1 minuts verksamhet på CERN. Så att det, tekniskt går det ju, och det har ju Snowden visat att det går att spara och komma åt väldigt mycket information. Sen är ju frågan om det är etiskt. Du sa ju det här med att man forskar i framtiden kommer vilja se samhället, liksom det riktiga livet. Mm. Ja visst, och då är det chattkonversationer och, ja, precis, och sånt som man skulle vilja nå. Ja visst, och då gäller det ju att spara sånt som verkligen är publicerat av människorna, som inte är privat. Sånt som har gått ut till stora mängder, jag menar Facebook och så vidare. Men det finns ju så mycket annat också, pushnotiser i mobilen. Uh-huh. De kommer att försvinna för alltid. Liksom. Ja visst, visst. Så i den bästa världen så skulle ju man även spara sånt. Eller i alla fall utdrag. Ungefär som att arkivet för ljud och bild här i Sverige, som nu ligger under KB, sparar ju alla radioprogram, alla tv-program. Men när det började explodera i antalet radiokanaler, när det blev närradio, då bestämde de sig för att okej, vi sparar inte all närradio, men vi sparar kanske en vecka om året, slumpvis. Slumpvisa dagar sparar vi det. På så sätt skulle man kunna jobba. Jag tror att det skulle behövas ett nytag kring ett sånt här projekt som Kulturarv 3? Absolut. Det finns så mycket mer att göra nu, eftersom allting utvecklas. Det tror jag, och det hoppas jag att KB kommer att tänka på också. Ja. Det verkar ju finnas lite större intresse också från regeringens sida att just med digital arkivering och just de här frågorna. Alltså bara en känsla att det börjar hända saker. Ja, jag hoppas det. Jag hoppas det. Så tänkte jag lite på slutet här att vi skulle prata om ditt nya jobb. Ja. För att du jobbar ju med öppen vetenskap nu, som också är, tycker jag, ett internethistoriskt fenomen som säkert kommer bli väldigt mycket större också i framtiden. Ja, så. Det hänger ju ihop med det här att det som är öppet ska vara öppet för hela samhället. Det är ju så att all vetenskap görs ju med, eller den flesta vetenskapen görs med statliga pengar. Skattepengar. Och med de här pengarna så skriver då forskarna artiklar. De här artiklarna skickar forskarna in till förlag. De får ingenting för det, utan förlagen får de här artiklarna gratis. Istället är det så att förlagen tar copyrighten ifrån forskaren. Sen måste det här forskningen kvalitetskontrolleras. Då är det forskarna själva som gratis kvalitetskontrollerar andra forskares artiklar för att avgöra om det här kan ges ut eller inte, om det, eller om man ska göra ändringar.
Och sen sitter forskarna tid i de här tidskrifterna som artiklarna hamnar i och jobbar där som redaktörer, ofta gratis. Och sen köper universiteten tillbaka all den här gratisinformationen för oerhört dyra pengar. En enda tidskriftsprenumeration kan kosta i genomsnitt, vad jag förstår, så är en genomsnittlig tidningsprenumeration på vetenskapliga tidskrifter alltså cirka 10 000 kronor om året. Och det finns 34 000 sådana tidskrifter. Så att om varje högskola hade allt så skulle det bli oerhört dyrt. Det skulle inte fungera, så det måste öppnas upp. De stora förlagen har en sorts monopolställning, så de har gjort att det har blivit dyrare än vad det skulle kunna vara. Och du jobbar nu, du bor inte i Spanien längre, du bor i Falun. Ja, jag är samordnare av öppen vetenskap på högskolan Dalarna. Och vad tror du, för det här är ju ändå, internet har funnits ett tag nu. Hur kommer det sig att det dröjt så länge innan den här liksom revolutionen liksom har kommit till? Ja, det är intressant. Det är ju väldigt ojämnt. I vissa länder har man redan kommit en bit på vägen. I England till exempel så har det ju under ett antal år varit så att om du får pengar av någon sorts stiftelse eller regeringsorgan, så måste du när du har gjort färdigt din forskning leverera dina forskningsdata tillbaka till den som har gett dig pengarna. Det är vetenskapsråd inom det ämnet där du forskar. Och det har ju lett till att de har byggt upp enorma databaser i Storbritannien med forskningsrådata. Alltså det som ligger bakom artiklarna. Det är den information som behövs för att kontrollera om den här artikeln har fuskats fram eller inte. För enda sättet att kontrollera om det fuskas, det är ju att ha tillgång till data bakom artikeln. Så det är det andra benet i öppen vetenskap. Om det första benet är att man har öppen tillgång till artiklarna utan att betala. Eller utan att betala överpriser. Alltså man ska ju bara betala för artiklarna det som det verkligen kostar att producera dem. Så det andra benet i öppen vetenskap är då att ta hand om data på samma sätt. De data som behövs för att skapa den här informationen. Men det finns ju även piratsajter ju, Ja. Som har alla artiklar. Ja. Det har ju funnits i decennier. Mm. Det har alltid funnits piratsajter där pirater lägger in artiklarna så att de blir gratis tillgängliga. Där elektroniska böcker läggs in. Eller där, ofta har det ju varit piratverksamhet som där de har velat tjäna lite pengar. Där man vill köpa en e-bok som kommersiellt kanske kostar 500 euro. Så kan man få den för 1 euro. Då har ju den här piraten tjänat lite pengar också. Och kan köra vidare sin verksamhet. Men där har det ju uppstått en, vad ska vi kalla den, piratsajternas piratsajt. Som inte bara är helt öppen, utan den är också stolt över att finnas. Det normala med piratsajt är att piraten gömmer sig bakom en massa säkerhets på olika sätt. Men det finns en dam från Kazakstan som heter Alexandra Erbakyan. Hon har startat en piratsajt som är helt öppen och som hon menar behövs för att pusha de stora förlagen mot open access. Så att de inte har den här överprofiten som de just nu tar ut. Stora förlag kan alltså tjäna 40% utöver verksamheten som ren vinst. Och det är ju en övervinst som hon menar är oetisk. Och därför har hon startat en piratsajt som innehåller all vetenskaplig information som någonsin har producerats i tidskriftsform sedan 1665. Det är alltså gissningsvis cirka 65 miljoner artiklar ligger där. Som ett sätt att sätta tryck på förlagen. Det finns ett exempel nyligen.
De tyska forskarna ville skriva ett avtal med ett stort förlag om att ge tillgång till alla förlagets tidskrifter till alla Tysklands forskare. Men forskarna skulle också få sina artiklar i öppen tillgång. Det var kravet för tyskarna. Vi kan betala hundratals miljoner, men vi vill att de tyska forskarna får sina artiklar i öppen tillgång. Så att det inte kostar något att läsa dem. Det vägrade det här stora förlaget att göra. Då sa tyskarna upp sitt avtal och såg till att det här förlagets tidskrifter inte hade någon prenumeration i Tyskland. Och då blev det förmodligen så att tyskarna gick till Alexander Elbakians piratsajt och läste artiklarna där. Det är ingen som vet, men gissningsvis blev det så. Och det ledde till att förlaget kom krypande tillbaka och plötsligt ville de gärna förhandla. Och den förhandlingen pågår fortfarande, så ingen vet hur det kommer att gå. Men vad tror du att det här kommer få för konsekvenser för samhället? Om samhället kan få den information som man betalar för tillbaka till ett rimligt pris, då kommer ju också alla data som hör ihop med de här forskningsresultaten att vara tillgängliga. Och det kommer att leda till att oerhörda datamängder kommer att finnas över hela världen som folk kan använda, även privatforskare. Det är många som hoppas att privatforskningen kommer att få en skjuts, till exempel inom miljö. Att forskare kan gå in och använda data på ett sätt som ingen kanske har tänkt på förut. Men om du skulle, vi har ju närmat oss slutet här av intervjun. Men om du skulle vilja sammanfatta, för det finns ju någon sorts röd tråd här liksom i allt. Du har gjort väldigt mycket olika saker. Men det hänger ihop på något sätt. Liksom. Hur ser du själv när du liksom blickar tillbaka? Ja, alltså, allting har ju skett slumpvis kan man säga. Men du har rätt, det finns nog en röd tråd i att jag är väldigt intresserad av kunskap. Jag är intresserad av att kunskap ska finnas tillgänglig för mänskligheten. Och samhället producerar så otroligt mycket kunskap som många inte har del av ännu. Så jag tycker att det är viktigt att den finns tillgänglig. Både här i Sverige och framförallt i tredje världen. Under ett av mina tidigare liv så jobbade jag på stora förlag, vetenskapliga förlag. Just de här förlagen som nu bekämpas. Och jag förstår varför de bekämpas. Och inom parentes kan jag säga att förlagen har förändrats rätt mycket de sista 15-20 åren. För 15-20 år sedan så drevs ofta de stora vetenskapliga förlagen av forskare själva. Som visserligen ville att förlaget skulle gå med vinst och kunna gå runt. Men ändå, de insåg att verksamheten var en service till forskarna i första hand. Sen dess så har ledningarna i de här stora förlagen bytts ut. Det är inte längre forskare som sitter i ledningen, utan nu är det, ska vi kalla det, begagnad bilförsäljartyper. Därför att aktieägarna sätter press på de här förlagen. Mm. Det ska gå med övervinst, och ju mer övervinst desto bättre för aktieägarna. Och det gör att det är inte längre forskningen och forskarna som är det viktigaste för förlagen, utan det viktigaste nu är att pressa så mycket pengar som möjligt ur staterna som betalar, universiteten och så vidare. Så att där finns det otroligt mycket att göra, och det hänger ju ihop med Alexander Elbakians arbete, att med visserligen en olaglig verksamhet, men hennes idé är ändå att sätta press på förlagen så att samhället i stort vinner på det här. Just då, hon har ju fått betala ett väldigt högt pris också för detta. Ja, hon har ju hon jobbade ju på ett, hon är neurolog. Hon jobbade i en forskartjänst i Malaysia. Men en domstol i New York har fastslagit att det hon gör är olagligt, så hon måste betala enorma
böter för den här verksamheten. Så hon har ju tvingats fly till Ryssland som Snowden ungefär. Så hon har ju offrat sitt privatliv för Open Access. Det finns ju vissa historiska figurer inom Open Access. En av dem är Paul Ginsberg, den första som gjorde vetenskaplig information öppen. Han kallas för Open Access Messias. Sen kom den annan profet, kan vi kalla det, också på 90-talet. Så han heter Stephen Harnad, engelsman. Han kallas för Open Access Johannes Döparen. Och det är alltså följaktligt att Alexandra Elbakian kallas för Open Access Jungfru Maria. Men om man skulle titta på din roll då i svenskt internet, vem är du i? Jag är i det här sällskapet liksom. Ingenting, jag är ju bara en kugge bland miljoner kuggar. Fast just det här Kulturarv 3-projektet får man ju säga här. Ja, ett annat projekt jag startade på KB, det var ju något som kallas för Bibsam-konsortiet. Mm. Alltså en sammanslagning av förhandlingarna nationellt. Istället för att universiteten måste förhandla var och en för sig mot stora förlag som har monopolstyrka, så slog jag ihop så att KB förhandlade åt alla Sveriges universitet. Och på det viset så fick vi ner priserna och vi ökade tillgången. Plötsligt så hade alla högskolor samma tillgång. Och det här var jätteviktigt på 90-talet när det fanns många nya högskolor som ville bygga upp sin forskning, som ville bli universitet. Så att det tror jag var viktigt. Och den verksamheten pågår ju fortfarande. Men om du skulle vilja bli ihågkommen, eller säga att du vill bli ihågkommen för någonting, vad är det? Ja, om jag fick välja så skulle jag jättegärna bli ihågkommen som en person som inte har förlorat sin barnslighet. Som kan öppna en dörr som om dörren öppnas för första gången. Som kan känna på dörrhandtagets kalla metall som om det var en 4-åring som kände på dörrhandtaget. Som kan gå upp för en trappa som om trappan är magisk. Och när man har kommit upp till första våningen så är man förbryllad över att man har lyckats gå från en dimension till en annan och hamna på en första våning. Och då, för säkerhets skull, så slår man till med klacken mot det översta trappsteget för att vara säker på att trappan ligger kvar när man ska gå ner. Det där förklarar kanske lite också varför var du som kom på idéerna som inte alla andra kunde komma på. Jag gillar ju en vetenskapligt område som kallas för patafysik. Det är lagen om undantagen. Det är alltså en vetenskap som i mycket liknar surrealismen. Det vill säga lekfullhet. Man ska inte förlora sin barnsliga sinne. Därför då upplever man verkligheten som starkast. Jag tror det får bli dagens slutord. Fina slutord. Tack så jättemycket för att du ville vara med. Tack för att jag fick komma.